Det är väl lika bra att börja med att be om ursäkt för mina hönor i bakgrunden, för de är gnälliga idag. De får väl vara det. Det är jag också ibland, kan man ju säga. Jo, jag har i flera dagar tänkt att jag ska prata om en sak, men det blir liksom inte tillfälle. Och nu blir det egentligen liksom inte tillfälle igen. Och jag tycker egentligen att jag vet inte om jag ska ta upp det, men jag kanske ska göra det ändå. Jag kör. Då får vi se. Det handlar om att inte vara en egen person, utan att känna sig som en dekoration, en accessoar. Att du inte har fått vart någon som får tycka, tänka, ha en åsikt. Ska jag tycka någonting? Ska jag tycka något som han tycker att jag ska tycka? När han tycker att jag ska tycka det? Vilket ju har satt sina spår. Så jag kan väl säga att jag har ju inte varit Helena ihop med honom mer än i början. Möjligen. Utan jag har ju fått varit det som har passat sig när det har passat sig. Typ, ja men, som en god middag. Godis som man är lite sugen på. En prydnad som man ställer fram på bordet när man tycker att det passar sig. En eskortflicka. Någon man betalar, den ska göra det jag vill för jag har betalt. En eskortflicka har ju inte rätt att säga att det där vill inte jag, eller jag känner inte för det nu, eller jag är lite ledsen nu, jag vill bara ha en kram, eller kan vi inte bara ligga skeda? Nej, det passar ju liksom inte. Så lite av en eskortflicka kan man milt säga att jag har känt mig som. Mycket är väl allt det här att jag inte känner mig som en person. För en person har ju rätt att säga ifrån. Rätt att säga, nej men du, det där uppskattar inte jag. Det där vill inte jag. På det sättet tänker jag inte ha det. Jag vill inte att du talar till mig på det viset. Det här tycker jag vore kul om vi gjorde. Det här tänker jag avsätta tid för nu. Nu tänker jag köpa mig det här. Jag vill ha det här till middag. Och då vill jag ju givetvis ha det oavsett vilket humör han än är på. För det har ju liksom inte med saken att göra. Men får du inte vara allt det där. Får du inte vilja och tycka allt det där. Då blir du ingenting. Alltså du tappar allt värde. Du ska inte ens förvänta dig ha någon form av värde för ett ting. Det tycker ingenting, det bryr sig inte om någonting, det har ingenting. Det är ju liksom känslolöst på något vis. Det där har blivit jätteklart för mig det senaste. För jag känner mig som ingenting, som lilla flickan inget har så gjort under vansinnigt lång tid. Som någonting som inte får ta plats. Som något som bara finns där för andra människors skull. Som en påfyllnad av någonting till alla andra. Och däremellan ska man helst gömma sig i sitt svarta hål. Så syns inte, finns inte, ha inte en åsikt. Alltså verkligen existera inte. Så att vara inget är ju, ja det är ju alltså, det finns ju ingen botten i det. Det är ju något totalt bottenlöst. Som ju heller inte går att fylla på för, men det går ju inte att fylla på någonting som är bottenlöst. Det går ju hela tiden åt, allting rinner ju rätt igenom. Det är ju som vatten i en sil. Det du häller på, det rinner bara rätt igenom. Så känner man sig så samtidigt som du inte får tycka eller tänka någonting, då är du verkligen ingenting. Du är en accessoar. En liten hund du bär runt i väskan för det passar sig ihop med de
med det övriga, den röda tråden. Precis så har jag känt mig hela tiden ihop med honom. Verkligen hela tiden, för jag vet i början när vi hade det så jäkla bra, eller i stunder när vi har haft det jättebra, så har det ju ändå varit att det har varit bra för att jag har lyckats och bete mig på det sättet som gör att han har mått bra. Och mår han bra så speglar det ju av sig på mig. Men det gäller ju att jag gör rätt, för annars så får ju inte jag någon utdelning av det heller. Så tänk på den. Jag vet, jag tänkte på det ibland. Alltså, jag tänkte inte på det då, men jag kan se det nu. Att det rörde sig i huvudet på mig ibland då. Som en tanke att, men varför, jag som alltid har älskat att lyssna på musik. Jag älskar att stå så här smågunga, smådansa lite när jag ändå lyssnar. Jag älskar att vara ute och gå i skogen. Jag kan bara, du vet, ställa mig och så bara köra händerna rätt upp i luften. Och bara stå och bara njuta av att finnas till. Njuta av livet. Men det har varit så många år där jag inte har, det har inte gett mig någonting. Alltså lyssna på musik i bilen så det dunkar, jag ska höras långväga. Jag har funnit småstunder när jag har åkt själv i bilen. Det har varit rätt förutsättningar, bra väder och liksom sådär. Då har jag liksom kunnat bli till att man måste lyssna. Eller en speciell låt jag har blivit sugen på. Men rent allmänt som jag har varit förut, nej. Så gå ut och gå i skogen, jo men jag går hemskt gärna ut och rör på mig. Jag älskar att röra på mig. Men det har inte gett samma utdelning. Och det är inte så konstigt om jag inte någonsin får göra det jag tycker om att göra. Eller om jag gör det ändå så får jag liksom skit för det. Jag får hela tiden en gliring, en påminnelse om att det kanske inte var så där jävla bra. Det är inte så uttalat att måste du lyssna på din jävla musik, utan det kommer på sådana där sätt som man liksom inte riktigt vet vad som menas med det. Men man förstår vad det handlar om. Det är ju liksom sådana tillfällen som gör att det där som är jag, det där som är min kärna, det försvinner. Allt eftersom så tar man bort lite i taget. Till slut finns det liksom ingenting kvar. Och då är du ingenting. Om du inte får vara det du är ämnad att vara. Om du inte får tycka och tänka det som fyller dig och som gör dig till en person. Men då är du ingenting. Och är du ingenting så är du oerhört lätt att vrida och vända, manipulera, göra illa. Du anser inte att du har ett eget värde längre. Så vem skulle säga ifrån och skydda sig själv, stå upp för sig själv om du inte har ett eget värde? Om du inte tycker om dig själv. Nej, men om du inte tycker om dig själv så blir du ju så glad om någon annan visar omtanke för dig. Så du gör ju vad som helst för att någon annan ska tycka om dig när du inte klarar av dig själv. Det är jävligt smart. För om inte jag kan tycka om mig, jag vet inte vad jag vill. Jag tycker inget. Jag önskar mig inget. Jag är inget. Så är jag ju en oerhört lätt marionettdocka att bara vrida. Och som man ju då heller inte behöver att ta någon hänsyn till. För jag skulle ju inte sätta emot och säga, nu tar du fan hänsyn till mig här. Nej. Nej, men ställ upp mig i hyllan istället om jag är i vägen just nu. Så plockar du fram mig sen när du känner att du har lust. Alltså, nej, jag vill hellre ligga och kramas. Jag är ledsen. Du har gjort mig lite ledsen. Det skulle läka om vi bara ligger och håller om varandra en stund. Nej. Nej, så får jag ju inte tänka förstås. Nej, men vi tar en liten våldtäkt. Det blir rätt lagom. Som så här slutklämmen på dagen.